Vi tar det en gång till. Jag tänker på ett tal mellan 2000 och den här gången så tänker jag på talet 46. Jag lägger till ett ental som är den här gången 4. 46 adderat med 4. Ja, just det. Räkna ut summan. Ta hjälp av tallinjen. 46 adderat med 4 är detsamma som. Lycka till!